Hej och välkomna till panelsamtalet. Kom loss tjejer, det är bara att springa. Träningstips under 30 år. Jag heter Gunilla Stillström och jobbar här på Riksdagsmuseet. Det är väldigt kul att ha er här och ha en så bra panel och en bra moderator här. Plats. Och vi avslutar ett tema om löpning här på museet. Imorgon, det är sista dagen som vi visar vår tillfälliga utställning Löparen. Och vad finns det för bättre avslutning än sån här? Så ett sånt här samtal om löpning och om litteratur om löpning. Vi kommer att filma det här samtalet, men vi kommer inte att filma frågestunden efteråt. Så att ni kan känna er helt fria och säga vad ni vill. Det kommer inte att spridas vidare. Men däremot så vill vi gärna att fler än ni som har kommit hit idag ska få chansen att lyssna på det här samtalet. Och vi kommer också ha möjlighet att få prata med Nordiska museet. Cecilia som sitter där bakom, hon har jobbat med en dokumentation om löpning och om tjejroll. Så passa på att prata med henne om ni sitter på någonting fantastiskt föremål som ni vill spara för eftervärlden. Bra, då ska jag presentera vår moderator för dagen, Karin Lindelöf, som är forskare på Centrum för genusvetenskap i Uppsala. Och det här samtalet är ju ett samarrangemang mellan då Nordiska museet, Riksidrottsmuseet och Uppsala universitet. Tack så mycket, Gunilla. Vad roligt att ni är här. Roligt att panelen är här. Jag är etnolog som förut heter folklivsforskare. Och jag är också genusforskare vid Centrum för genusvetenskap i Uppsala. Och det här samtalet är faktiskt en del av mitt projekt som handlar om tjejlopp som kulturellt fenomen. Så det här med löparböckerna, det har varit ett material som jag helt enkelt har snubblat över längs vägen. Och tänkt att det skulle vara intressant att samtala lite kring och så. Så det ligger lite i utkanten av mitt projekt, men det är ändå relaterat. Nu har jag puffat lite här. Sådär, bättre så. Bra. Och jag är intresserad av varför man skriver sådana här böcker. Vad det är som är drivkraften till att göra en träningsbok av det här slaget. Vad som ligger bakom, vilken läsekrets man tänker sig att man har och så. Så därför så har jag bjudit in de här två skribenterna och löparna för att prata om sina böcker och gemensamma erfarenheter. De här två böckerna då, jag ska strax presentera panelen. Men den första boken som jag är aktuell för idag, den har skrivits av Britt-Marie Nordqvist som sitter här, som också pryder omslaget. Den heter Kom loss tjejer, joggningsråd för kvinnor i alla åldrar, och den kom ut 1982. Och den andra boken kom ut i år, och det är Petra Månström som sitter där. Som har skrivit den, och den heter Det är bara att springa, intervju- och inspirationsbok. Så det är ju ganska lång tid som har förflutit mellan de här två böckerna, och samtidigt så är de väldigt lika varandra på olika sätt. De tar sin utgångspunkt i någon slags egen aversion mot skolidrotten som ni båda delar och beskriver väldigt fint. Och sen hur ni på lite olika sätt kom in med det här med löpning och till att springa överhuvudtaget. Springa långt, springa lopp och känna en glädje i det som framkommer i de här böckerna och som ni vill dela med er och sådär. Undertiteln på det här panelsamtalet är ju träningstips under 30 år. Så att det är framförallt kring det som jag tänker att vårt samtal ska röra sig. Och då är det så här att Britt-Marie Nordqvist, förutom att ha skrivit den här boken då, så har hon ju gjort allt möjligt annat som har med löpning och idrott att göra. Du är hälsoinspiratör, ambassadör för en svensk klassiker och har sprungit länge. Var känd, jag vet att det sitter några tidigare kollegor till dig från flygbolag, var känd som den joggande flygvärdinnan under tidigt 80-tal och hade med sig löparskorna på arbetsresor runt om i världen och så. Och
du var också med kring det första tjejloppet i Sverige, Lady Lufsen. Så att du har en lång historia av detta. Och sen Petra Månström är journalist med inriktning på träning och hälsa framförallt. Skriver för Svenska Dagbladet och för en blogg som heter Maratonbloggen som finns på Svenska Dagbladet. Och har fått en massa olika utmärkelser. Till exempel ansetts vara en av de mäktigaste idrottskvinnorna i Sverige. Och så. Utsedd av tidningen Sportfakt till en av svenska sportbranschens mäktigaste kvinnor 2012. Och med det så vill jag liksom hälsa er välkomna och öppna det här samtalet. Min första fråga till er båda då, det är ju helt enkelt varför vill man skriva en sån här bok och vilka drivkrafter har ni haft bakom det? Då skulle jag vilja börja med dig, Britt-Marie. Varför? Det var ju helt enkelt att jag upplevde en otrolig eufori när jag sprang. Jag började känna mig duktig. Jag klarade att springa 3 tallar utan att stanna i Grimstaskogen. Och att springa så långt utan att stanna, det var mäktigt för mig som då skolkade mig genom gymnasiets dötråkiga gymnastik. Jag gick upp som privatist för att få mitt studentbetyg i gymnastik till och med. Sen ville jag att andra skulle få känna det här. Och därför skrev jag den här boken. Jag hade just gått informationslinjen på universitetet och tyckte det var jättekul att skriva. Så kände jag. För min del så var det så att jag fick frågan från ett förlag som undrade om jag ville skriva en bok om löpning. Och vi hade en diskussion om vad den skulle handla om. Och jag har läst en del löparböcker och känner att det finns ganska mycket löparböcker med sådär handfasta tips om så här springer du milen så fort du bara kan och så här springer du maraton. Men det fanns inte så många böcker som gav lite mer inspiration. Och varför springer man? Och man kan ha olika inkörsportar i löpningen. Precis som du så har jag haft jättemycket problem med skolgymnastiken. Den passade inte alls mig. Det var alldeles för mycket bollsporter och bedömning överhuvudtaget för att jag skulle trivas. Och löpning var det värsta man kunde göra i skolan. Så då kom vi fram till att vi skulle göra mer som en inspirationsbok där man varvar reportage med inspirerande människor med mina egna erfarenheter. Så ja. Och vad är det som ni har velat liksom dela med er av? Du var lite inne på det här med euforin och så, och du säger om erfarenhet. Men hur har ni tänkt när ni har liksom valt ut vad som ska vara med i boken? Jag känner väl att alla kan. Det behöver inte gå fort. Jag har ju mina föredömen sittande här, ni som kunde springa fort. Ni hade ju duschat när jag kom i mål, men det var lika roligt att komma i mål för det. Jag kände mig aldrig förbisprungen, utan jag tyckte det var jättekul att vara med er som var duktiga löpare. Så att alla kan, vill jag säga. Och du behöver inte ha så mycket utrustning i början. Man kan köpa ett par, när man springer första gången 2 kilometer utan att stanna, då kan man ge sig själv ett par bra löparskor kanske. Jag sprang i gamla basketskor själv, sådana här som man skrev texter på och sådär. Och det funkar ju, för att man bygger upp motstånd. Idag finns det till och med skor som gör att man ska känna att man springer barfota. Så alla kan är mitt svar på vad jag ville. Det jag ville förmedla det var att en av dem som har haft mest betydelse för min löpning det är en man som idag är 70 år gammal och bor i Uppsala som heter Ingmar. Och hans filosofi kring löpning var väldigt enkel men ändå så var han en gång i tiden oerhört snabb. Så det slog mig att de som är snabbast i löpning är de som har den mest avskalade synen på löpning. Det är faktiskt inte så krångligt egentligen. Det är vi som är någonstans här i mitten som har en tendens att krångla till det. Så jag försökte på något sätt hitta svaret och drivkraften hos dem som verkligen är jätteduktiga på att springa fort. Och sen väva in vanliga människor och försöka hitta den gemensamma nämnaren. Då hakar jag på Petra här till rätt. Det blir väldigt analyserande det här att man ska sätta i foten på ett särskilt sätt och det är hel och det är utsida och det är tår och allt det här. Spring! Du sprang som barn.
försök att komma ihåg hur det bara var, när du springer till bussen, hur springer du? Och sen spring så när du går ut i spåret också, att man inte blir för analytisk när man sätter igång. Så jag håller med dig. Ja, man behöver inte se ut som en julgran med klockor och grejer som kostar skjortan, utan det är faktiskt bara att springa. Just den löpglädjen tycker jag genomsyrar båda era böcker, och att ni just har försökt också ha med andras röster kring det här med löpning och så, även om de som finns med i den här boken kanske är mer av motionärer, och det här finns det mer av experter på olika sätt. Men vi hade ju en av de experterna hos oss i söndags på panelsamtal, Evi Palm, och hon sa precis det som ni båda säger. Det är inte så himla, liksom, håll inte på med löpskolning och sånt. Det är någonting som är för de som ska springa snabbt på bana. Men för de som ska springa långt i skogen, så det är kanske inte alltid det bästa. Och det känns som att det är samma budskap som ni också är lite inne på. Ja, men du Britt-Marie, du skrev ju den här boken när det inte var alls lika vanligt att kvinnor sprang som det är idag. Idag är det ju, det tycks ju vara framförallt kvinnor som ser löpning som en motionsform och så. Och till exempel Göteborgsvarvet i våras, då var det i åldersgruppen 20-25 så var det majoritet kvinnor som startade i den här maraton. Så att det blir allt större andel kvinnor. Men du skrev din bok i början av 80-talet. Hur var det? Hur tänkte du det? Hur såg målgruppen ut och hur tyckte du att kvinnors delaktighet i den jogging- och löparvåg som var då såg ut? Jag tänkte mig nog, jag tror alltid att alla är så gamla som jag, så då var väl jag 30 års ålder och sånt. Så då tänkte jag nog, alla ni som är 30 och däromkring, spring, kom loss nu. Och idag tror jag att alla är 65, antingen om de är unga som Petra. Men där jag står, där tror jag att livet befinner sig. Och så jag tror jag skrev till kvinnor i alla åldrar. Och jag kommer så väl ihåg när jag var ute och sprang i Grimstaskogen. Då kom det någon och sa, åh, är det Vilma Rudolf? Och jag var inte så begåvad så jag visste vem hon var. I mina lastarbyxor. Utan jag tänkte, Vilma Rudolf. Så jag frågade faktiskt mamma när jag kom hem vem det var. Och liksom, hon är lång och tjusig och mörk så här. Så den personen skulle jag vilja träffa igen. Men alla bara spring i alla åldrar, det var nog det jag tänkte. Sen analyserade inte jag så väldigt mycket. Jag ville bara att de skulle få känna det här, och det kostade inget. Och när man kom hem så hade man sorterat ut allt tungt och tagit till sig det som man skulle uträtta. Det var inga problem att läsa, plugga och sådär när man hade varit ute och joggat. Du då Petra, idag när det är så himla poppis och springa, och det finns så väldigt många löparböcker. Hur är det att skriva en sån idag? Hur har du tänkt kring det? Din bok vänder sig inte uttryckligen till kvinnor, även om jag kan tänka mig att du har en ganska stor andel av läskretsen som är kvinnor. Men hur har du tänkt kring det, och vad tror du att du har för läsekrets? Jag hoppas att jag har en väldigt bred läsekrets. Det är ju en utmaning att skriva en löparbok överhuvudtaget. Jag skulle säga att löparträningsboken är vår tids kokbok. För det kommer inte ut lika mycket kokböcker, nu är det träningsböcker som gäller. Så det är lätt att hamna i, man ser inte skogen för alla träd. Så att jag har försökt skriva någonting som stack ut på det sättet att man faktiskt lyfter fram människorna som har bidragit väldigt mycket till löpningen. Och kanske inte ha så mycket instrumentella råd, för det finns ju så många andra böcker som har det. Men när man säger att man ska skriva en träningsbok så är det klart att många säger, ja, ska du också skriva en träningsbok? Så att, det är en utmaning. Mm. Har du fått några reaktioner på, alltså från läsekretsen och sådär? Har du fått någon koll på vilka det är som faktiskt köper och läser den, eller? Ja, jag vet ju att det är många av mina läsare i bloggen som har köpt boken. Det som gläder mig också är att det är väldigt många från olika, man säger, olika typer av löpare. Det kan vara folk som aldrig har sprungit tidigare, som precis har börjat. Och det kan vara de som är elitlöpare, vilket jag tycker är jättekul. Att ett så brett spektra kan få ut något av innehållet. Mm.
Något som jag tycker är väldigt kul med, och också det kanske lite tidstypiskt, jag tänker att det var inte så många kvinnor som sprang på den tiden och så, med Britt-Maries bok, det är ju de här, alla de här råden kring klädsel och utrustning och så, och kring kroppen och att träna på olika sätt och sådär. Den är väldigt liksom pedagogisk på många sätt och ger verkligen tips, sådana där ganska vardagliga, alltså inte de här specialist experttipsen utan ganska vardagliga, vad för slags kläder kan vara skönt att ha på sig, och en fantastisk rubrik här är ju BH eller inte, som ju är liksom ett barn av sin tid. Det var liksom här leta fram BH eller inte, och att det kan vara skönt att ha BH när man springer även om man inte brukar ha det till vardags. Och sen har vi sett några decennier när det har liksom varit tabu fullständigt att vara utan BH, och att åtminstone i träningssammanhang och så. Men och jag tycker att det är väldigt fina liksom, tidsdokument, beskrivningar av detta och så. Kändes det viktigt för dig när du skrev den här boken att just kunna visa hur enkelt det kan vara med klädsel och med hur man skulle gå tillväga för att träna? Ja, jag tror att det var så att på det här sättet ville jag tala om att det var så enkelt. Det var nog min pedagogik att berätta att du har allt hemma. Du kan välja själv. Det ligger nog på den nivån, tror jag. Att enda du skulle satsa på var ett par skor som inte satt för obekvämt. Och det här på nätet så ligger den här boken, och man går in på mitt namn. Och då är det en man som har gått in där och sagt att ja, det var en söt bok det här, och du har gjort ditt bästa, men det här när du pratar om hur foten ska sättas i, det är jag tveksam till. Men jag har gått in och ändrat det och skrivit så här: ja, nu är allting möjligt, så det är något så dumt ändå. Yes! Så att jag menar, just det var väl det jag ville komma åt, och därför har jag också, det är fem kvinnor som också har skrivit vad springa jogga har gjort för dem. En av de kvinnorna var höggravid, och då pratade jag med några läkare. Kan man ha med en bild på en som är höggravid? Ja, sa han, om hon kan prata medan hon springer så är det absolut inte farligt. Så hon är med där. Mm. Ja, det är väldigt, väldigt fina skildringar och porträtt här. Olika damer, jag vet inte jag. Bilden på, men hon som är gravid till exempel. Men just detta att motionärer som delar med sig av sin glädje och så. Det här med att ha löpning som sin stora, egna stora person och kunna dela med sig av den. Det syns ju igenom väldigt tydligt här och så. Och jag förstår ju att ni har haft stora möjligheter till att springa, motionera och så på olika sätt. Hur tycker ni att det i övrigt ser ut i samhället för kvinnors möjligheter, kvinnors villkor till motionsidrottande och till löpning och så? Har ni några tankar kring det? Jag tycker att det bara har... Jag har aldrig sett så många mammor som kör triathlon och springer maraton och medan papporna passar barnen. Jag tycker att det har exploderat, vilket jag tycker är jättekul. Och sen tycker jag också att det är kul att se att det finns en jämställdhet, att man kanske går tillsammans till banan och turas om och passar barnet, och den ena springer en intervall och så vilar den andra och så kör man. Alltså så att det blir en slags gemensamt intresse för många familjer. Och där mamman får ha en framträdande roll ofta. Det tycker jag är en stor förändring på något sätt. Och på loppen så är det ju alltid sådana här lille puttlopp också där barnen kan springa. I Portugal på träningskampen till exempel så är det ju många som åker ner och varannan pass har pappa barnet på magen och varannan pass har mamma barnet på magen. Och så tränar hela familjen och barnen kryper sanden så alltså hela familjen är med. Det är roligt. Jag nämnde inledningsvis här att det här är en del i också mitt forskningsprojekt om tjejlopp. Det har ju varit en sån sak. Du var med om att starta de första
Lady Lufsen i Sverige. Och sen så har det ju utvecklats att tjejlopp har blivit en väldigt stor grej. Och sen så trodde man kanske för några år sedan då, när fler kortare distanser, klassikerloppen till exempel, införde halvdistanser och så öppna för både kvinnor och män, att det kanske skulle upphöra. Men sen har vi sett också ett nytt tjejlopp på cykel, Tjejgirot, som genomfördes bara för ett par veckor sedan. En ny halvmaraton för kvinnor som genomfördes i våras här på Djurgården. Hur har ni några reflektioner och tankar kring sådana enkönade satsningar liksom för kvinnors motionsidrottande? Det kan ju vara ett sätt att våga komma igång, att man känner att man har sin plats, att man inte behöver trängas. Sen kan väl tjejer trängas ganska bra också på loppen om man är realistisk. Men det kan vara några som behöver börja med tjejlopp och sen kan man vara med på andra lopp också. Jag tycker jag såg en intressant sak när jag minns att jag i loppet, kanske ett Årefjällsloppet på skidor. Då hade de så att damerna startade var en halvtimme före herrarna. Så att det var ett mixat lopp, men att damerna, så att det faktiskt var så att en dam fick komma först i mål. Det tycker jag är, för det är ju oftast ett problem när det är mixade lopp att det alltid kommer en man först och så försvinner damerna i mängden. Så det tycker jag är kul grepp. Jag har sett att det var något internationellt skidlopp som också hade det principen att göra så. Det är kul. Ja. Sen så kom det för ett par år sedan kom det ett ultramaraton som heter Tjejmaraton. Men som efter första året öppnade också för män. Så det heter fortfarande Tjejmaraton, men det är också öppet för män. Så det är någonting som pågår nu som kanske kan vara intressant att följa. Men hur tror ni att det kommer utvecklas? Tror ni att det kommer fortsätta så här att familjerna sportar tillsammans och att kvinnor tar allt större plats i det? Eller är det någonting tillfälligt som vi ser nu som kommer följas av någon slags backlash på samma sätt som många framsteg för jämställdhet och så har följts av backlash? Jag tror och hoppas att det kommer fortsätta, såklart. Jag skulle nu när jag är folkpensionär så vill jag slå ett slag för att man vågar ta i lite grann som pensionär också, att våga behålla muskulaturen som faktiskt försvinner när man blir lite äldre. Så att ge kraft till oss äldre att våga ta i och behålla vår muskulatur, det kommer jag jobba för. Och sen den andra sidan är att man inte ska idrotta så mycket som man går sönder. Att man blir så lycklig när man håller på och tränar, vet vi ju. Att man inte fortsätter till man går sönder helt enkelt. Mer kunskap, hur mycket ska man ha? I vissa kretsar kan det vara bra att ha. Haka på där, att det är en trend just nu att träna elitliknande. Jag hoppas att den trenden kanske kommer att ebba ut lite till förmån för träning som är mer hälsofrämjande. För att det är ju som precis som du sa, om man tar i för hårt och man har ett heltidsjobb och inte tid till återhämtning, då går ju kroppen sönder. Och man kanske inte kan träna som en elitidrottare när man har börjat träna när man är kanske lite äldre. Man får ställa in kroppen och jobba med den. Kanske använda träning som lite rogivande medicin. Jag kommer faktiskt ihåg min man sa till mig ibland när jag hade PMS, ut och spring nu Britt-Marie och ta hand om det här. Och då var det lika bra att lämna hemmet, för annars så satt han på trappan. Och sen när jag kom hem igen, då var allt fixat och klart och det luktade god mat och jag var snäll. Så träning som hälsokost är inte fel. Ja. Tack så mycket för de här erfarenheterna och tankarna som ni har delat med er av. Nu har ni fått prata ganska fritt själva. Men jag tänker att vi ska släppa in publiken och kommentarer och frågor och reflektioner och så. Och ni får gärna spinna vidare på varandras frågor och så också.